Okej, välkommen till en video med de första 2 månaderna av min rehabperiod om knät. Jag tänkte inte göra den här videon egentligen från början, men eftersom det var så många som skrev att de hade gjort en liknande skada så tänkte jag att det är lite av mitt ansvar att göra en sån här video. För innan jag skulle operera mig så kollade jag hur mycket video som helst, hur man tränade, vilka typer av människor som hade skadat sig med mera. Därför tänkte jag visa hur min process har varit. Genom att träna och försöka hålla sig och inte göra puckade saker och vad man kan göra istället. Om jag skär av den här muskeln. Det är skitont samtidigt. Så, jag har bara fått till. Men jag ska börja med en fråga som jag fick jättemycket på den förra videon när jag opererade mig. Det var, hur skadar du egentligen? Och jag förstår att det är lite konstigt för det kommer från ingenstans. För ungefär 5 år sedan, ja 5 år sedan, då var vi i Lofsdalen och spelade in en video. Och då ramlade jag på en 720 i hoppet och vred runt knät. Och det gjorde ganska ont, men inte så farligt ändå. Jag har varit med om värre smärtor. Så jag vilade 2 veckor och sen fortsatte jag med det jag brukar hålla på med. Men jag upptäckte att det gjorde ganska ont i knät, så självklart gick jag till doktorn. Doktorn sa ingenting. De sa att jag hade stukat knä, inga konstigheter. Sen blev det en återkommande grej att jag slog knät. Just när jag överroterade framåtvolter, ja men då gjorde det ont. Och när jag gjorde whirlybird på wakeboard gjorde det också ont när jag landade med lite rakare ben. Så jag gick till doktor om och om och om igen. Men sen så tjatade jag. Och jag sa, det är en återkommande grej. Och då blev jag skickad till en specialistklinik, Sofiahemmet. Det bästa stället. Och då såg de direkt, mitt korsband av. Jag bara, äntligen! Det var så skönt att få ett svar. Dagarna efter operationen så var jag puckad nog och försöka hitta på så mycket som möjligt. Man är lite som en pensionär. Nu på 4:e dagen är den första dagen som det inte gör svinont i benet hela tiden. Vilket jag är glad över, för att ja, det har gjort ont hela jävla tiden. Det jag gjorde fel första dagen, det var att jag hade inte benet tillräckligt mycket i högläge. Alltså så här, det ska vara över hjärta. Det samlas det väldigt mycket blod där och det blev jättesvullet och det var gjorde väldigt väldigt ont. Så det jag kan rekommendera folk första dagarna, det är att bara skippa och försöka vara hipp och hitta på saker. Ligg i högläge, alltså benet så högt upp ni bara kan, och gör dina träningsövningar. Efter 3 veckor, första promenaden. Känns riktigt stabilt faktiskt. Går inte fort. Stressar man så blir det fel och då gör det ont. Går man långsamt. Ja, det är nice. Ja, här är en till av de många aktiviteter jag inte kan göra. Skateboard. Nej men tjena! Idag är det ingen vanlig dag. För det är exakt 4 veckor sedan jag opererade mig. Och det betyder att den här ställningen ska få ändras. Tidigare, som jag sa, har det bara varit 0-60 grader. Första veckan så var det 30 grader. Nu ska man få ändra den lilla pricken från 60 grader till 90. Och ja, jag har inte fått böja benet på ja, men 4 veckor helt enkelt. Så det här ska bli spännande. Konstig känsla, tänker jag. Jävlar vad det stramar. Det är både obehagligt och skönt på samma gång. Ja, idag är det 4 veckor efter operationen och det är första surfsession. Ute i vattnet surfar. Ja, alltså de andra. Jag sitter fortfarande här med min knäställning. Och dedikerad fotograf idag. Jag gillar det. Efter ungefär 3-4 veckor så började jag pressa lite extra hårt på mina övningar jag fick. Och det betyder att när jag pressade så sträckte jag inte benet hela vägen ut. Det resulterade att jag blir ju stark, men jag hade inte hela rörligheten. Så det viktigaste som jag har gjort nu efter, som man ska göra från början, det är att se till att stretcha ordentligt. Stretcha så mycket så att du får tillbaka rörligheten
för då kan du också göra alla övningar du får ordentligt. Och det där var hur man går i trappor med Olle. Om det är någonting jag har fått ganska mycket cred för genom åren, lite skrytigt kanske, men det är att göra det bästa av situationen, och det är exakt det jag har gjort. Och det är exakt det jag brukar säga till folk när de säger, nej men jag har ont i benet så jag kan inte göra det där. Du kan inte göra exakt vissa prylar, men du kan göra så mycket som möjligt. Så jag ser det ofta som en utmaning att, okej, nu funkar inte det här benet, vad kan jag göra istället? Jag vill bara säga att den här videon inte är sponsrad av Tokamare. Oh! Yes! Wow, Rasmus hittar sin första geocache. Jävlar! Alltså folk tänker kanske att... Och hur ska man träna inför rehab? Och då är det väldigt lugnt och skönt att inte gå så mycket. Därför kom vi på att köra geotagging. Det är fan en minion. Ser ni? Ska du signa? Ska rita en snopp. Sen ett till tips som jag har. Det är det bästa tipset. Se till att ha en backup-hobby. Förra året så hade jag ändå börjat med paddling som jag tyckte var riktigt kul. Och då tänkte jag, det gör man ju med armarna. Därför kom jag när jag är skadad kunna paddla, och det är exakt det jag har gjort för att hålla mig igång. Jag vill ändå komma ut och liksom rasta mig. Jag vill röra på mig mycket, och man kan ju inte springa och man kan inte göra volter, men jag kan göra någonting som är ganska kul ändå, och det är paddla runt Stockholm. Och jag vet inte vad ni har för backup hobby, men se till att ha en som är mer överkroppsrelaterad än underkroppsrelaterad. When your legs don't work like they used to before. Första doppet. Nej, inget sånt. Jag har liksom ingen ställning på mig. Så man får köra död fisk med ben. It's so beautiful, no matter what they say. Korsband can't bring you down. Nu är det så här, en lite av en milstolpe det här med mitt knä. Problem ska jag väl inte säga. Fram tills nu så har jag bara gymmat och paddlat och kört sån här cykel på gymmet. Jag tänkte för att liksom motivera mig själv till att vara aktiv och stark, så jag köpte en cykel. Och det firar vi nu, 1,5 månader ungefär. Come on, push it! Oj, jävlar hur mycket luft det blir nu. Nämen, vilken bike, alltså. Kolla, en hand! Inga händer! Baklänges! Sådär, nu är det dags för livet som cyklist. Jag kan ju säga en sak i alla fall, jag känner mig inte trygg. Och slutligen tänkte jag dela med mig av en historia. Det var en kompis som var lika bångstyrig som mig och förmodligen lika crazy som ni är där hemma. För efter 2-3 månader sådär, då känner man sig helt frisk. Jag känner mig helt frisk nu, stark i benet, som att jag kan göra vad som helst. Så han gick ut och hoppade studsmatta och hoppa. Och sen slet skruvarna ut i benet. Vilket gjorde att hans ben är förstört för alltid nu. Han kommer inte kunna laga det och bli likadan igen. Så nu är den svåraste perioden. Även fast jag var nere hos Alex nu, hälsade på i Malmö och jag testade på slackline och lite sån här balansbräda. Nu kommer den svåraste perioden, att hålla sig lugn när man känner sig frisk. Hoppstart, klara, färdig, gå. Nu är 2 månader efter, jag tror nästan exakt. Thank you.
Så jag hoppas att den här filmen har varit till hjälp till er som ska operera er, har opererat er eller er som oturligt nog kommer skada er i framtiden. Självklart vill jag inte att det ska hända. Behöver ni mer tips och råd och vill att jag ska snacka om någonting annat? Skriv det här nere i kommentarerna och vad ni tycker om den här videon. Om den är värd att den finns eller skulle jag inte ha gjort den alls? Vad vet jag? Nu går jag i alla fall.